Då har vi fått Tobias Jonsson till studion. Hur nöjd är du med upplevelsen här i Rio? Jag är jättenöjd. Framförallt tävlingarna som har varit. Glad, Monis. Ja, lyckas när det gäller, om man säger. Gjorde nytt personligt rekord i längden. Gjorde även bra lopp i 100 meter. Jag är jättenöjd. Ta med mig det här. Hur tycker du stämningen har varit i den paralympiska byn där ni har bott? Den har varit väldigt kul. Jag har sett många länder som har firat sina egna, hur de har firat också. Vissa spelar hög musik, vissa dricker säkert champagne och sånt där. Men ja, det har varit kul att se alla motståndarna. Och du har även med dig din brorsa som också tävlar, Per. Hur är det att liksom resa på sådana här event med familjemedlem? Det är riktigt kul faktiskt. Det har ju varit kul alla andra resor som VM och EM och sånt där och läger och sånt. Men jag tyckte det var extra kul här faktiskt. Vad var det som var extra kul? Ja, att man var lugn och vi kunde ha kul ännu mer tillsammans. Annars är man, tycker jag för min del, då, för mig, jag vet inte hur han har känt det, men jag har känt att det är lite väl. Jag börjar bli lite gnist och tajt där emellan, men nu känner jag släpp loss, som man säger. Så det var skönt till längden och samma dag när vi skulle tävla. Det var inte den där tajta, vi släppte loss, hade kul och ja, det är roligt att brorsan med sig. Hur är relationen er emellan om man sitter i träning och tävling och sådär? Hur mycket tävling är det mellan er två? Det är väldigt mycket. En av oss vill ju självklart vara bäst i familjen. Det kommer ju alltid vara så. Men när vi inte tävlar, då är vi syskon. Då lägger vi bara ner just den dagen när vi har tävlat. Och bara, ja, grattis, du vann. Eller ja, till varandra. När vi just tävlar, då ser vi inte oss som bröder längre. Då är vi en del av våra konkurrenter. Vi är ju en av de 10 konkurrenterna som finns där i de bästa längdhopparna. Man får ju räkna, han är ju en stor konkurrent till mig med. Ni lever ju båda med en funktionsnedsättning. Hur har det varit att växa upp tillsammans på det sättet? Har det hjälpt på något sätt? Ja, det har väl hjälpt. Man har ju lärt sig. Alltså, Per, han har ju levt några år mer än vad jag har. Så han har ju upplevt det lite mer och lärt sig hur man ska tänka på. Så har man ju gjort lite mer liknande till han efter han för vi göra typ vad som fungerar bäst för mig. Man får ju självklart prova sig själv med, men det är nyttigt att ha någon som också har en synskada som är lika bra, lika dålig syn då. Du har ju hållit på med friidrott under majoriteten av ditt liv så att säga. Ja. Varför blev det just friidrott och längdhopp och kortdistanslöpning? Ja. Nej, men det var väl att min mamma faktiskt, när hon fick veta att jag såg dåligt, för Per sysslade ju med fotboll mycket och hon visste ju inte hur länge den skulle hålla då. Men då tänkte hon redan då på mig att jag skulle hitta någon sport som är lite mer individuellt då. Så nej, men det blev friidrott då. Jag har ju höll på med fotboll när jag tror jag var 16 eller 15 där. Sen känner jag att jag får bli friidrott för det är nog den som kommer att gå bäst på. När uppfattade du att du hade en viss talang? Jag vet inte. När jag var yngre, om man säger, jag började med friidrott när jag var 6 år tror jag. Så då tävlar man ju mot dem som var typ 10. Var 10 år och så, då visste man ju inte, man förlorade hela tiden eller man kom mitten, man vann inte så ofta. Och sen det var väl en nyttig lärdom där med, att man brann för det. Jag har ju alltid tyckt om längdhopp, kula sysslar jag med mycket, 100 meter, 60 meter heter det då, kasta boll och hoppa höjd ibland, men det var nog mest längd och kula då i början, men sen började jag utveckla på 100 och det blev roligare, självförtroende steg. Ja, till slut slog man ju de som har slagit den. Då växer också. Vad har friidrotten betytt för dig? Det har betytt väldigt mycket. Jag tror om jag inte hade haft friidrott hade jag inte varit den här
glada killen om man säger. Jag är väldigt glad av mig. Ser mycket positivt, kan slinka ut roliga kommentarer ibland. Som jag har hört här uppe i Paralympics nu. Det är roligt. Det är som glädje, man träffar nya vänner, man lär känna konkurrenter. Man får så mycket socialt också. Inte bara det sportliga, det är mycket socialt. Och det är det jag är också, en väldigt social person av mig. Kan man säga lite att du är den paralympiska truppens clown? Ja, kanske, jag vet inte. Jag har sagt att jag är en pajas, men vissa säger nej, du är ingen pajas, du är en glädjespridare. Pajas låter så negativt. Ja, jag vet. Nej, men jag är glad. Alltså. Många reagerar just om pizza och kolamannen. Och den är ju väldigt, det tog inte jag som en stor grej. Jag bara, ja, men jag tyckte jag förtjänade det. Sen bara växte det tydligen. Och efter det tydligen blev jag väl paraclownen eller glädjespriden på det sättet. För många tyckte om det. Ja, vi funderade lite på om vi skulle bjuda dig på pizza och kola här idag, men det kanske är lite tidigt för det. Ja, jag har faktiskt tagit några här om dagen också, så det har blivit det. Men ja, jag är lite besviken att inte kom. Nej, jag ska bara. Vi får fixa det nästa gång. Ja, precis. Tack så jättemycket, Tobias. Tack.